Marcus Hellner har just slitit sig igenom den näst sista etappen och mår hur då efteråt? Ja, idag mår jag som sämst. Det var sjukt jobbigt. Andra halvan av det här loppet då, det var verkligen, man fick kämpa otroligt länge och hårt liksom. Plågsam dag på jobbet. Ja, det var det. Det börjar kännas nu att det är några lopp och... Nej, det var ett tufft lopp och det kändes som att det var högt tempo hela tiden liksom, och alla var ju väldigt, alla krigar ju lite extra känns det som också, det, så att det är hårt motstånd liksom. Det låter som en mardrömsuppladdning innan man ska klättra upp för ett berg dagen efter. Ja, tack för påminnelsen. Nej, men det, ja, det kommer bli hårt imorgon och som det ska vara liksom, men det ska bli skönt att det snart är klart också. Är det så man känner framförallt? Ja, lite så. Det är som en extremt lång 5 mil man håller på med just nu. Alltså, det är lopp nästan varje dag och hårda lopp liksom. Och... Men det är kul samtidigt. Det är roligt att vara hyfsat högt upp liksom, och det är precis så här jag velat att det ska vara liksom. Så att, Du är ju fortfarande med där uppe. Det finns fortfarande hopp om en pallplacering och så vidare. Eller vad känner du själv? Jag tror pallen kommer vara svårt. Heikkinen åkte bra dag. Han känns otroligt stark också, och det är en, jag tror att han är väldigt bra på klättringen där, så att det kommer vara tufft att liksom ta in sekunder på han då. Men ändå så tycker jag det känns rätt inspirerande att totalt se slåss om liksom de här platserna som är nu, och det är starka åkare, så att det är också att man blir taggad på att göra det här imorgon liksom. Kan du beskriva för alla de som inte har gjort det, hur är det att köra upp på den där berget? Ja, det är jobbigt alltså, det är svårt att beskriva det. Sen spelar det ju roll att man har tävlat så mycket innan, och man är ju trött redan från start liksom. Och sen är det mycket mental grej liksom, man har där och tänkt på väldigt länge, och det är avslutningen på touren, och ja, det är mycket som summeras liksom. Men det värsta är ju att den är jobbig liksom. Men för mig så, den brukar ju passa mig, så att jag, på det sättet så känns det lite mer som att jag kan ju se fram emot den lite mer så också. Och det är ju jävligt skönt att komma upp. Extremt skönt att vara klar. Men det är jag inte än, så att jag kan inte slappna av än. Lycka till imorgon då. Tack.